24 februari så inledde Ryssland ett anfallskrig emot Ukraina. Ett krig i Europa, ett krig i Sveriges närområde. Redan dagen efter att kriget hade inletts så hade jag kontakt med Fedor Andrychuk, chef för Nationalmuseet för Ukrainas historia i Kiev, för att etablera kontakt, höra hur vi från svenskt håll kunde på olika sätt bistå och stötta Ukraina i den situation som nu rådde. Vad sa du, vad blev viktigt för Ukraina och för er som arbetar med kulturarvet när det här anfallskriget från Ryssland började? Jag skulle säga att hela befolkningen blev indelade i två stora grupper, eller representerade två stora grupper. Den första största gruppen inkluderade de som prioriterade sina egna och anhörigas liv. Och den andra, det är de som bestått av pliktberoende folk som försvarade stan eller jobbade på strategiskt viktiga objekt i staden. Så i princip hade lämnade alla myndigheter stan två dagar innan, så utan att informera och lämna tydliga instruktioner om kommande anfall. Så det är därför många beslut blev fattade utan att samråd med myndigheter. Så ingen visste på vilket sätt och med vilka medel skulle ryssarna anfalla ukrainska städer. Anfall från luften innebär fara för alla stående byggnader. Särskilt för vår museet som står högt på höjden, exponerat mot ryska helikopter, flyg och raketer. Så vår prioritering blev alltså att demontera basutställningen och jobba för nordkällaren och skydda museets samlingar från eventuella bombningar eller anfall från luften. Och vilka kulturvärden var det då som ni här i det inledande skedet såg som särskilt viktigt att skydda? Det fanns egentligen ingen klar instruktion, utom ett sovjetiskt regelverk sedan början på 70-talet. Så att enligt den bör alla kulturvärden delas upp i tre olika grupper. Så mest värdefulla utnämndes mästerverk av allmän, nationell och de som har världsbetydelse. Och även unika reliker knutna till kommunistiska partiets och Sovjetunionens historia. Så den andra gruppen borde uppfatta kulturvärden som hade regional betydelse. Så det är klart att idag kommunistiska och sovjetiska reliker är mindre prioriterade. Så i vår fall, den första gruppen bestod egentligen av föremål från forntiden, oavsett kulturell ursprung och material, och föremål knutna till Ukrainas statens historia. Så det är ungefär, om man tittar på det här som hur värderingarna liksom att förändrades, eller kriterier att skilja dessa grupper förändrades över tid. Och nu när ett halvår har gått sedan kriget inleddes, vilka konsekvenser ser ni att kriget så här långt har fått för kulturarvet? Under kriget framträdde kulturarvet som landets identitetsstjärna. Så samtidigt börjar betraktas kulturvärden som en del av världsarv och ett föremål som berör allmänt kollektivansvar. Många samlingar omflyttas och får tillfälliga skydd på andra platser, till och med i andra länder. En del av kulturella objekt och arkeologiska fornlämningar blev drabbade av beskjutningar och militära sammandrabbningar. Hur ser du att beredskapen idag och arbetet kring att fortsatt kunna skydda kulturarvet, kulturhistoriska platser? Vi har evakuerat mest värdefulla delar av vår samling. Så att idag upplever vi en stor skillnad i jämförelse med den arbetsklimaten som vi hade i mars. Då hade vi oklara framtidsvisioner. Huvuduppgiften var att säkra samling med den styrka och material som var tillgängliga. Efter ryssarnas tillbakadragande från Kiev, museet begränsade sin aktivitet i många riktningar, till exempel utställningsverksamhet. Därför koncentrerade vi oss på fältarbete, nämligen insamlingen och dokumentering av krigsrelaterade föremål från Irpin, Bucha, Gastomel, alltså de hårdravade områden nordväst från EU.
Dessa föremål utnyttjade vi i installationen som heter Invasion, som öppnades på museet i slutet av maj. Stort tack för den lägesrapporten direkt ifrån Ukraina, och jag tar med mig både de positiva orden du ändå sa om att det finns en ljusare framtid, men också vikten av att vi fortsätter att från omvärldens sida hålla trycket uppe gentemot Ryssland och fortsätter att stötta våra ukrainska kollegor och se till att ni kan göra det arbete på plats som ni gör på ett fantastiskt sätt. Stort tack för den här pratstunden, Fredrik. Tack själv.